Om mindre än 12 timmar så drar vi igång årets kock 2012. Här bredvid mig har vi Daniel Engelau. Vi ska precis lyfta av den lilla duken ifrån den hemliga råvarukorgen. Hur känns det nu så här strax innan du ska på det? Jag har sett att det har rört på sig här under. Jag har faktiskt inte en aning om vad det är. Spindelkrabba var min första tanke. Okej. Ska vi dra av täcket? Hemskt gärna. Är du med, Anders? Jag hjälper dig på kanten. Så. Kommer den där. Och här har vi råvarukorgen 2012 i den rätten ni ska kreera själv. Ja. Båda våra råvaror är väldigt ädla. Hummer och biff. Om man gör det perfekt så blir båda väldigt goda. Och om man inte gör det så blir det ju katastrof. Så brukar det bli, ja. Känns det bra? Hummer var väldigt, väldigt otippat. Så, jag har inte tränat, jag har absolut inte tänkt överhuvudtaget. Så bra gjort utav er. Okej, nu kommer vi till uppgiften. Ja. På 3 timmar så ska du presentera 14 portioner kall förrätt och 14 portioner varm förrätt samtidigt. Nu är det dags för dig att gå iväg och tänka och prata vidare med ledningen, tävlingsledningen. Lycka till! Tack så hemskt mycket. Lycka till!